Hej och välkomna till en ny video! Fasen vad kul att se er igen. Det var ju sjukt länge sedan. Kolla vart jag står någonstans. I ett övergivet hus. Det är husjakt igen. Hoppas ni har saknat de videorna. Jag har precis hittat ett hus som var tyvärr helt tomt. Men precis innan det här huset åkte vi förbi en stor gård som såg helt magisk ut. Så jag tänkte att ni skulle få följa med dit. Så hoppas jag att det är ett bra fynd. Kan visa lite här inne. För det är en häftig grej med det här huset. Var att... Ser ni vad det här är? Det är alltså en myrstack. De har byggt i hela... Ja, hela rummet typ. Springer runt myror överallt här. Överallt. Nej, ett litet torp. Inte så mycket att se tyvärr. Men ser man ett ödehus så måste man kolla in det. Så vi tog det här först innan det andra som ligger en bit bort här. Ni som har skrivit till oss och tjatar om spökjakter, vi har 3 spökjakter på G som kommer komma ut. Och vi har inte slutat med det här utan vi kommer fortsätta och vi har lite planering. Semestern hade vi tänkt göra lite men det vart inte så. Man har ju mycket annat att göra och familj och barn och... Så det vart tyvärr inte så men vi kommer komma igång med det igen. Men... Nu drar vi mot nästa så kan jag visa lite utsidan av huset. Det var lite gulligt faktiskt. Här ser ni utsidan av huset. Kanonfint. Men nu drar vi vidare. Då var vi framme vid det andra huset. Tyvärr så var det ganska tomt. Men sjukt gammalt hus alltså. Helt galet. Jag tror att det har varit en typ någon så här verkstadshus. Jäkligt fint dock, men det har rasat in lite överallt så att det är lite farligt att vara. Men jag kan visa runt lite grann. Nu är vi inne i köket. Väldigt fin spis. Jag älskar de här gamla knapparna, så är fina. Om ni kollar här så finns det ju sån här redskapsgrejs. Och så ligger en gammal dörr. Här hänger det någonting med. Men det var ett häftigt rum här borta. Jag kan visa. Titta, skorna står fortfarande här. Precis innanför dörren. Det här var lite häftigt. En lucka under trappen. Men kolla här. Det var lite coolt. Här växer det. Och här är någon sån här sten. Jag vet inte vad det här är. Någon som vet vad det här är? Kommentera gärna. Nej men häftigt ställe ändå. Sjukt gammalt. Jag ska gå upp och visa lite där uppe också. Men där var det lite farligt så. Kolla vilken fin trapp. Här ser ni. Rasat in hela det här väggen och taket. Fin eldspis där. Här. Ja, lite farligt. Här också hål i golvet. Sjukt fint ändå. Också en kamin. Är det här inne? Här missar jag. Jaha. Nej men vi
ska få se utseendet också, så kan vi, för det finns ett till hus, det är ett tvåhus. Väldigt vackert i alla fall. Kommentera vad ni tycker. Så ses vi där ute sen. Yes. Då är vi ute. Här ser ni byggnaden jag precis var inne i. Jättefint. Och sen är det en till otroligt fin byggnad där också. Men den är tyvärr låst. Kan det vara någon så här? Kan det vara bostadshuset där då? Och det här är verkstadshuset. Är det något? Det här är ju fint. Så. Skitfint. Ja, men intressant ställe. Bara hitta det. Hux flux. Ibland har man tur. Kolla här. Skitfint. Jag ska vidare nu mot några fler ställen. Så ni får följa med. Och nu är det så kolla klart. Se om vi hittar ett guldställe. Två ställen nu. Tyvärr tomma, men väldigt fint. In och kolla på Instagram sen. Tagit några bilder. Så hörs vi snart. Tja! Så där, nu har jag hittat ett sjukt stort hus. Och det ser sjukt lovande ut också. Så vi ska gå in och kika. Riktigt jäkla häftigt. Kolla vad fint. Får se vad det är här inne. Oj, vilken kista. Vanligt. Här har vi kök. Oj. Hål i golvet. Kolla här då. Fallt ner hela. Här ser ju fint ut. Fin trapp. En korgstol. Här är också hål i golvet. Åh, jäklar. Fan, vilket fränt rum ändå. Gå lite försiktigt här, tror jag. Soffa. En fin lampa. Kolla, hänger bara grejs från det. Det här ser ju sjukt lovande ut. Vad tror ni? Vad tycker ni än så länge? Fin jäkla gammal lampa där. Och den där lampan är fin. Vi måste gå in där och kolla. Tapeter. Skitfina. Här inne var det lite mörkt. Vad är det här? Kolla!
Och vilket spindelnät. Shit, galet. De här är fina lampor. Här har vi köket igen. Shit. Ja, nej men det ser lov nu. Nu tar vi övervåningen tycker jag. Kollar. Ser asfrant ut. Vad är det här då? Oj, vad dammigt då. Häl här. Halsband. Vilket jäkla hus. Kolla här, det här växer. Oh, här är livsfarligt då. Se. Här växer ju träden ut på fönstren. Helt galet. Oh, vilken pinne. Sjukt fin trapp. En till kista. Får vi blöra. Massor vuxentidningar. En till kista. Tom. Vågar man gå här? Sovrum. Alltså det är mycket saker överallt alltså. Ja, vad tycker ni om stället? Det var ju rätt coolt fynd faktiskt. Här var det tomt. Det är lite för rörigt i min smak, men jäkligt fränt hus ändå. Vi får kika vidare. Här har vi Lego. Vad är det här? En gammal TV eller? Nej, en gammal radio. Jättefin. En träningscykel. Kan man träna lite? Bli hurtig. Gammal tennisrack. Häftigt. Såna här möbler är så jäkla fina alltså. Här, livsfarligt. Åh, en ångmaskin. Den var ju lite cool. Sån där hade jag när jag... Kommentera gärna om... Hade ni sån när ni var små? Jag kommer ihåg när jag fick en sån här julklapp när jag var liten. Så jäkla kul. Ja, till och med lådan kvar här. Det är ju fränt. Nu är gammal den här. Inte. Många tidningar. Häftigt. Nej, jag ska kika lite mer så ses vi snart. Tjup.
Jaha, nej, jag har kollat runt lite. Det var inte jättemycket att se ändå. Några coola grejer, men in och kolla på Instagram sen och kolla bilder. Vi får se om vi hittar något mer ställe. Men det här var ju ändå helt okej ändå. Känns som de har vänt runt lite här innan folk som har varit här. Tyvärr. Ah, ja. Men vi syns när vi syns. Bye. Oh, jag måste ju bara visa, det finns ju ett till hus här som jag inte vet riktigt vad det är, men det måste vi kolla in. Men jag tänkte kolla lite på trädgården här, men jag såg att det fanns ett växthus och sen en garage här nere. Kolla här, växthus. Träet har växt igenom. Lite coolt. Man kanske hade planterat det. Det har blivit sådär stort. Vem vet. Men här har vi garage. Tänk om det skulle stå en fin bil här inne. Någon jordgrej. Fan. Och där. Spökar det. Va? Hallå. I'm drawing. Men alltså, vad fan var det där jag hörde? Jag var inne och kollade, det finns inte ägg där. Va? Vad fan var det? Jag är helt jäkla andfådd nu. Min son ropar precis på mig nu ute i trädgården, längre ut i trädgården här, att det finns en bil där. Men det där skrämde livet om. Men vad fan var det? Jag trodde att det var min son som dummade sig, men det var det ju inte. Han är ju inte här. Han är här borta. Fattar ingenting. Ah, ja. Oh, yeah. Jag ser en bil. Vi måste dit kolla. Alltså, vad är det vi har hittat? Kolla här. Kolla, det är en bil. Så står här inne i skogen från trädgården. Helt sjukt. Jäklar vad fränt. Va? Den har ju stått här i sjukt länge. Det, liksom, det finns ju ingen väg in ens. Om nu länge när det står... Nej, jag tyckte det var en till bil där borta, men det är det inte. Här är staket, så att de har kört in den här, men det finns ju ingen väg in. Det går inte ens komma fram till den ordentligt. Sjukt häftigt. Va? Men man kan komma in på den här sidan. Ja, kommentera vad ni tycker om den här bilen. Undrar hur länge den har stått. Den är ju jäkligt gammal alltså. Jäkligt fränt fynd. Det var lite otippat. Ja, ja. Tjup. We'll be right back.
Nej, sjukt häftigt fynd. Jäkligt fram bil alltså. Undrar hur länge den har stått här som sagt. Men kolla här. Jättefränt. Riktigt coolt. Den är gammal där. Lite sliten. Ja. Nej, fränt fynd. Åh, det går knappt att stänga. Du ser här, det går inte att komma fram här ens. Ja, det var ju pricken över i på det här stället. Jäkligt häftigt. Men vi hörs sen, hej. Åh, nej, det här huset här var bara typ som ett förråd. Det var fullt med saker, jag gick inte gå in där. Nej men häftigt ställe. Bilen var ju pricken över i tycker jag. Ni får kommentera vad ni tycker. Jag tror det blir allt från den här vloggen. Det kanske blir lite kort. Halvdana ställe, men vad fasen. Kul ändå. Hoppas ni tyckte om den. Kommentera, gilla, dela gärna. Ja, säg vad ni tycker. Gå gärna in och lyssna på våran podd. Jag och Emily har ju en egen podd som heter Det värsta jag hört. Det är så sjuka jäkla stories där. Vi släpper varje tisdag. Natten till tisdag. In och lyssna där. Det är true crime, det är sjuka händelser. Ja, det är galet alltså. Det är det bland det värsta jag har hört. In och lyssna på det här. Det värsta jag har hört på Spotify finns vi. Spökhistorier, podden. Vi kommer att försöka få igång den igen. För den är ju sjukt kul. Det är jättemånga som lyssnar fortfarande. Men nu har det varit... Ja, vi har inte släppt något på länge. Det har inte funnits tid till det. Och sen har vi haft så här lite... Det har varit mycket. Och sen Emily och jag har börjat med den andra podden. Den går superbra. Så det har liksom... Ja. Men jag vill verkligen köra Spökhistorien med. För den är rolig och det är väldigt många som lyssnar på den. Så att den kommer komma. Sen får vi se vad som dyker upp härnäst. Jag har ju väldigt många mer såna här övergivna ställen att besöka. Så det kommer komma lite då och då. Spökjakter. Förhoppningsvis, vi håller på att planera lite för kanske för, vad heter det, Borgvattnets pressgård bland annat. Vi är supertaggade för att åka dit och nu hade de något specialpris där. Man kunde hyra vandrarhem plus få nyckel till pressgården då. Så det låter ju sjukt nice. Det är bara att vi behöver en 7-sitsbil. För vi vill inte åka 2 bilar upp dit, det är lite långt. Stenkullen är ju planerat. Vi vet inte riktigt när vi ska köra. Om vi ska nu vänta till våren eller hur vi gör. Vi får se. Sen förhoppningsvis gör vi något med Spöka i Sverige snart. Jag är skitsugen på det. Måste skriva till John och tjata lite på honom. Han har ju barn nu också. Det är svårt att få till någonting. Och jag kan bara varannan helg typ. Så ja. Ja, nej men tack för att ni kollade, så hörs vi snart igen. Så ja, ha det bra så länge. Hej då.